Hej på er, Tidparti Johan här. Vi sänder endast live via YouTube nu på måndagarna, som ni kanske märkt. Och det är en av flera anledningar till att ni ska prenumerera på Tidpartis YouTube-kanal. Och hur gör man det då? Jo, klicka på prenumerationsknappen som finns under titeln på varje video. Och som prenumerant får du då veta direkt när en video släpps. Kasta dig sen in i kanalens community där du kan påverka innehållet via omröstningar eller kanske titta på gamla klassiker som du inte har sett. Tidparti jobbar ju med rörligt innehåll och det vill vi göra mer av och det vill vi göra här på YouTube-kanalen. Så prenumerera nu, vi ses på YouTube.